Då var det dags igen för vår serie Lär känna City-spelaren. Dagens City-spelare är Alexander Fioretos. Och vi har 10 snabba frågor. Och den första är chips eller godis? Chips faktiskt på den frågan. Sola eller bada? Sola. Favoritprogram? Jag tittar faktiskt inte så mycket på, men favorit-tv-serien är House of Cards. Favoritfilm? Jag är svag för svenska filmer, så till exempel Snabba Cash tycker jag om väldigt mycket. Favoritmat? Grekisk mat. Sol eller vintersemester? Definitivt solsemester. Hemmakväll eller utekväll? Hemmakväll. Hur lång är du? 1,84. Vem ser du upp till? Det är nog hela min familj och min flickvän. Om du ska ha ett mål som du ska sträva efter, vad skulle det då kunna vara? Att bli en ännu bättre fotbollsspelare och människa. Tack så mycket. Tack själv.